Hallå, hallå! Här har jag en kyckling rakt framför mig och vet ju vad det betyder. Det ska komma ut ett ägg här ur arslet alldeles strax. Nej, det är inte det det betyder. Den bara ploppa upp här framför mig. Kan du gå bort? Du är i vägen. Så, idag ska vi testa Noob vs. Pro-vapen från Mackistein, hur man nu säger det. Och det är ett datapack för 1.13.2 i Minecraft, så jag får hoppas det funkar. Det man ska göra i det här datapacket är att få fram antingen ett noobvapen eller ett provapen. Och det är lite olika egenskaper på dem. Det finns fyra olika varianter. Vi ska börja med den första. Men först måste vi faktiskt göra själva crafting tablet där man gör vapnen i. Så ett crafting table och en nether star. Man suttar den på den helt enkelt. Så blir det den här magiska. Och det här säger Mark Mackenstein att de här röda och svarta. Vita och svarta är det faktiskt. Det här är inte rött. Det betyder att det kan antingen bli bra eller dåligt den här. Och det vet man inte vilket det blir förrän man slänger på skiten. Så nu ska vi crafta ett noob eller pro svärd. Vi får se vad det blir. Vi börjar med diamantsvärd och sen tar vi då diamanter också. För man laddar upp den här med diamanter. Och det kan bli vilken av dem som helst. Vi ska se. Gud vad högt det var. Det blev ett noob sword i alla fall. Och om vi då slänger på en till, funkar det? Nej, då måste vi ladda med en till diamant. Ladda på med några stycken. Är det går bara okej, en taget kanske. Eller? Är det funkar? Okej. Vi trycker in ett till svärd. Det blev ett noob sword igen. Kan du så jäkla hög volym på det här. Okej, vi slänger in diamant. Det kan bli ett pro sword snart. Yes! Där fick vi ett pro sword. Alltså, ni fattar inte högt där, för jag har säkert dragit ner volymen i redigeringen. Så ett noobsvärd är ju precis vad det låter som. Det är litet och kort och det är väldigt klent. Men det är ändå unbreakable, så det är ju bra så att det inte går sönder. Men vad händer då om man slår en mob med ett noobsvärd? Jo, man tar lite skada på mobben, men man tar också skada på sig själv, vilket är skitdåligt. Så den här vill man inte ha. Vi tar och lägger undan den. Men den är ganska gullig. Det är ju som att man kan ge det här till någon som man inte tycker om kanske. Jag har ett coolt svärd till dig. Här får du den. Varsågod. Så vi testar Pro Sword. Känns som att den är lite bättre. Vi ska bara äta lite kossa först innan vi slår kossorna. Så Pro Sword har en funktion där som ni såg. Man högerklickar och slänger man upp alla mobs runt sig i luften. Vilket gör att de bara flyger upp och dör. Man bara snurrar. Snurr i snurr. Men man kan också slå jättehårt med det, som ni ser här. Att det är ett slag på kossan så dör den. Vi kan testa med andra också. Vi kan typ bygga Give UFO6M Iron Block. Så kan vi bygga en sån här Iron Golem typ. Det är inte så här man gör. Och sen pumpa typ. Give UFO6M Pumpkin. Är det inte bara så här? Nej, det var det inte. Man ska ju skära den där, så vi får ta en yxa också. Axe. Iron axe. Så bara, det här gjorde man inte så. Jag kommer inte ihåg hur man hugger de här. Jag bara sådär då. Okej, jag klurar ut det. Sax är det nog, ja. Där, en liten sax gjorde susen. Så då tar vi den. Sätter den här. Och hej, så blir det en iron golem. Och nu ska vi se då, pro sword. Hur bra är den här på en iron golem? En, två, tre, fyra slag kan man döda en iron golem. Inte pjåkigt hörni. Det var riktigt bra. Då fick jag massa skit på mig. Vi slänger ut allt där, för det behöver vi inte ha. Ja, då har vi testat pro sword. Då går vi på nästa, vilket är en pinne. Och kanske vi undrar, vad ska man göra med en pinne? Då får ni se. Slänger in diamant och sen trycker vi på pinnen. Håll för öronen nu. Så! Det blev en boomerang! Men det blev en noob boomerang. Och då testar vi en till. På med diamant. Den.
Nej. Jag stressar högt. Där! Alltså, så jäkla högt. Okej. Nu har vi alltså två boomeranger. Och det här är ju en noob-boomerang. Båda är unbreakable, så de går inte sönder. Men är man noob, då är man inte så jättebra på att kasta boomerang. Kan det se ut så här. Och sen liksom... Ligger den här någonstans kanske? Det vet man inte. För där ligger den och skräpar. Så den kommer liksom inte tillbaka till den som det brukar vara med boomeranger. Och nej, jag kommer helt fel. Men tar den skada på någon då? Nej. Den gör inte så mycket alls den här. Den bara är dålig. Den är svindålig den här. Den lägger sig på den. Den plockar inte ens upp grejer va? Alltså, det vet jag inte, för den hinner inte komma tillbaka. Nej, den här, den vill vi inte använda. Den här kan vi lika gärna lägga tillbaka i lådan. För det här var en riktigt dålig boomerang. Ge den till någon du inte gillar, säger jag bara. Men, nu har vi en pro boomerang. Och den är ju lite bättre. Så, ger den skada vad skor? Ja, det är såklart den gör. Men, den här när man kastar, den kommer i alla fall tillbaka till den. Så, jätteproffsigt. Och den tar sönder grejer, som ni ser. Donate fick jag nu. Och den tar tillbaka grejerna som den har sönder också. Så nu har jag liksom 64 dirt och så vidare. Så den har liksom tagit sönder hela vägen här. Runt. Och mörda hela kullen här. Så vi kan ta och typ. Om vi bara hugger rätt ner här. Vad händer då? Det kan vi göra en gång rätt ner. Och så kommer den upp igen. Kolla vad mycket sten och skit jag fick med mig. Så det här kan man fixa med sig om man behöver typ lite järn. Det kan man bara göra så här. Att man bara. Okej. Det var ett stort hål rätt ner. Men vi kan nog komma upp igen. Utan problem, ser du. Vi gör så här. Det är jättebra. Nej, den ramlade här nere. Så det här är skitbra, den här boomerangen. Den skulle jag vilja ha i Vanilla Minecraft. Men så kul ska vi inte ha nu, tycker Mojang. Utan den får vara här. Så. Har vi härnäst då? Vi kan spara den här, för den var rolig. Ta då... Slänger in allt det här. Härnäst har vi faktiskt en pilbåge. Och då ska vi titta hur bra den här pilbågen kan vara. Håll för öronen. Det blev en pro-pilbåge direkt. Alltså det där ljudet. Okej, vi tar en till. Kan vi få en noob? Nu hade vi tur, fick vi båda. Vi hade tur med att man fick två stycken pro, så det är svinbra. Okej, så det här är alltså en pilbåge som inte är så jättebra eftersom den är noobig, men den här är mycket bättre, så det är probow. Men den här, behöver man pilar till den här kanske? Nej, behöver man inte. Men pilarna går otroligt långsamt. Pjoink! Och när den nuddar någonting så förstörs pilen. Den sätter sig liksom inte så man kan packa upp den igen. Så ska vi skjuta på kossan då? Hinner vi ens? Det går inte, jag måste få pilar. Give. Får säkert som arrow 64. Okej, nu skjuter vi då. Men det går inte längre att skjuta med den här skiten. Okej, den är trasig. Men ni såg ju hur långsamt det gick i alla fall. Vi tar den här probow. Ska se om det går. Nej, gjorde den inte. Nu när jag stängde av klippet så funkar det. Typ ibland. Man kan spamklicka men så funkar det. Okej, den här har sönder grejer. Probow. Det var ju bra. Den bara... Jäklar alltså. Den bara tar sönder den här skiten. Det är samma här då. Skapligt. Det där var ju svinbra. Och hur bra är den på att döda kossor då? Eller en gris? Skjuta. Oj, den dödade direkt. Kossan här då. Den har skjutit jättestora pilar verkligen. Och kan göra så här... Åh jäklar vilken gång. Den åker ju långt som helst. Åker den till andra sidan världen eller? Wow!
Det här gjorde en stor grotta till mig. Hur långt bort? Den måste komma bort till att den inte laddar chunks längre. What? Kolla! Det här är ju fett. Kolla, jag har gjort en gång rätt igenom här. Wow! Det var ju ashäftigt. Men Nubbo, den skjuter pilar jättelångsamt. Så här, kolla. Alla hinner liksom flytta sig. Till och med djuren hinner flytta sig. Och nej, gå inte i vägen, kossan! Åh, tur du hade nu. Skjuta dig. Rätt i anus! Okej, två pilar snodde. Det var ju helt okej faktiskt. Men den här, Probo, det var inga dåliga grejer nu. Wow. I den sista lilla presentkistan så ser vi då Elytra. Det här kan bli intressant. Nu måste jag göra en ny sån här, för jag har haft sönder mitt crafting table tydligen. Så ge mig själv. Nej, ge UFO ett crafting table. Och ge UFO en nether star. Och sen tar de här två, sätter vi ihop de här. Så blir det en sån där. Så sätter vi in en diamant. Och så trycker vi Elytra. Håll för öronen. Okej, okay. Så det jag fick här, noob-varianten, är ett pappersflygplan. Så det kan man ju flyga med, tänker ni. Ja, det kan man ju göra kanske. Det här är ju inte någonting som är bra eftersom det är noobigt. Men vi har också ett proplane, vilket är ett litet, litet flygplan som vi kan titta på alldeles strax. Men det här, noob-planet, hur är den då? Man skjuter iväg ett pappersflygplan som i stort sett inte gör ett skit, va? Jag flyger bara väldigt långsamt. Kan man skjuta den rakt upp? Man kan inte skjuta den alls längre. Kan bara en ute och sen kan man inte ha några fler kanske. Jag vet inte. Där kom den. Jag tror att den att de flyger rakt fram bara. Alltså det är så jäkla dåligt där. Där försvann den. Man skjuter rakt upp. Nu. Nej, den är lite buggigt där. Jag vet inte. Det går inte ibland bara. Men den här vill vi inte ha. Så den lägger vi bort. Vi lägger den i kistan igen. Ska vi prova det här flygplanet och se hur bra det funkar. Ska vi se, Proplane heter det. Och skepp. Och hej. Nu, vänta. Jag är flygplanet. Det här, okej, okay. Så, och det här är ett flygplan som man kan flyga runt med under en viss tid. Man ser inte sig själv, men det ska ju vara som att man styr ett radiostyrt flygplan. Och man kan släppa bomber med det här. Wow. Så, man spränger hela skiten. Så va? Kan man spränga allting. Och jag funderar på om vi skulle ta och leta på en liten by kanske och bombardera. Som vi gör så här. Locate village. Sen funkar inte det. Nej, då får vi flyga runt lite och leta efter den. Här har vi en by. Ska vi ta och flyga iväg då? Där. Okej, nu åker vi iväg. Och nu ska vi ta och bomba den här lilla byn här då. Se om det finns något kvar av den sen. Det är en liten cooldown på någon sekund här, har jag märkt. Men vi ska nog kunna bomba hela skiten här, tror jag. Det ser rätt kul ut faktiskt. Det är en flygplan som flyger omkring och bombar. Haha! Det här var ju jäklar. Så vi springer hit och så ska vi titta på hur det ser ut. Hur bombat det blev. Ska vi se. Är det någon som överlevde? Jäklar. Nu, här! Sprängde jag ditt hus? Synd ifall det skulle komma någon och förstöra det här igen, va? Eller? Det skulle komma någon och bomba ert hem. Det vore jättesynd. Där. Har ni ingen bi kvar, era fula? Ni biter ju inte ens med mig. För att ni var ju såna grönklädda. Då har ni ingenting att bita med, så jag behöver inte er ens. Kan man lika gärna bomba er. Så! Kul vi har idag. När vi bombar en hel by med ett litet flygplan. Åh, oh, gud vad nice.
Tack ska ni ha för att ni kikar på det här. Ni får testa det själva ifall ni vill. Det ligger en länk i videobeskrivningen. Glöm inte att ändra er version till 1.13.2 så att det ska funka. För jag vet inte om det funkar på 1.16 nämligen. Men det är ett datapack så alla kan tanka ner det. Det är gratis. Länk finns i beskrivningen. Ha det bra allihopa. Hej då!